är det filmtime. Vi har blivit lovade lite skräck, men det är väl inte där vi börjar, va? Nej, vi börjar med det som många har väntat på. Alltså väldigt förväntat. Ja, jag tyckte om dem, eller när du de var på tv. Ja. Ja, helt hysteriskt. Alltså, absolut. Jag har aldrig förstått det. Nej. Jag ska inte jag, alltså, jag har faktiskt försökt. Och jag tyckte det var för hysteriskt, som det hette också. Men det, nu är det alltså så att de är tillbaka och dottern har ju barn, en tonårstjej. Och det är som vanligt att champagnen saknas och de har inga pengar och hennes underhåll är på väg att dras in. Och Patsy, ja, de är på äventyr bland annat i Frankrike. Men vi kan väl se här hur det ser ut en vanlig morgon hemma hos Skattarena. Vi tittar. Where's the bonnet? Where's the champagne? If you want things, you have to pay for them. Since when? Sounds as though you're going to have to tighten your belt, dear. Oh. If you manage that, it'll be a first. Don't let her eat anything, darling, while she's here. All right? No eatie. Eddie, what are we going to do about the champagne? That'll be Bowen Marshall. We're not going back. Yeah. Här ser vi nu bakgrunden är i Cannes också och på jakt efter att hitta få Kate Moss-kontraktet som kan bli tjäna pengar och bli PR-konsult för henne. De dominerade ju sin lilla lägenhet när de var tv-serier. Hur klarar de av det stora formatet? Ja, det är det som är grejen tycker jag. Det är ofta väldigt svårt med en sitcom att göra långfilm av det. Det, liksom, det blir svårt därför att det här är ju också... Det är inte särskilt dynamiskt utan det är ju verkligen full frotter hela tiden. Mm. Och du behöver i en film måste det faktiskt vara lite pauseringar och sånt. Jag tycker det i alla fall. Men jag ger den 2 solar. Den får godkänt. Lulu är med. För oss som är lite äldre så vet vi popstjärnan Lulu. Hon har en rätt kul roll så här, va. Joan Collins dyker upp fast hon får inte säga något. Man kan ju undra varför det var svårt att jobba med henne kanske. Mm. Det är lite så halvkänt folk som dyker upp så. Men den får 2 solar men... För Die Hard-fansen kanske, så är det väl mest. Jag vet inte, du får väl återkomma och säga vad du tycker. Nej, men jag skulle vilja jämföra den med tv-serien. Ja, ja. Nu vill jag bli skrämd. Ja. Och jag vill varna. Vi ska varna nu faktiskt för att det är lite läskigt det här. Och vi börjar med biopremiären Don't Breathe av Fede Alvarez. 3 ungdomar i Detroit filmar på plats. Ni vet hur det ser ut i Detroit. Michael Moore har visat oss hur utslitna kåkar. Mm. En blind krigsveteran bor där. Han har pengar gömda, sägs det. 3 ungdomar tar sig in och det skulle de andra ha gjort kan jag säga. Vi tittar på en scen här. Det är Don't Breathe. Bakom oss ser vi nu när han släcker ljuset i källaren så är det ju han som är kung. För ja, precis. För det är han är ju blind. Så han, men alltså, jag fattar inte grejen med skräckfilm heller. Jag var på pressvisning. Den var lika välbesökt som när det är liksom typ 100-åringen och sånt där. Alltså, det var väldigt populärt bland kidsen och sådär. Jag tycker det är ganska bra. Alltså, den är väldigt tät i ett kammarspel i huset hela tiden. De är inlåsta, de här 3, och försöker ta sig ut. Va? Och han kan ju liksom på sina 5 fingrar hur huset ser ut. Alltså. Och här finns också saker som vi inte kan avslöja här. Som händer. Är det... Sån skräck eller är det smygan? Oh, jag tycker illa också. Du vet den här skräcken. Det är jag fick liksom en rysning av bägge delarna, Peter. Förlåt. Den får 3 solar av mig. Den får 3 solar. Jag tycker att det är rätt okej, alltså, måste jag säga ändå. Vi ska få titta på... Och jag tänkte då på den här 10 Cloverfield Lane som jag inte... Ja, nästan halvhylla. John Goodman låser in en ung kvinna i källaren därför att det pågår någon typ av attack på utsidan. Vi kan väl titta på en scen ur den filmen också, hur det tog sin början. Ska vi varna för den också? Inte så farligt. Nej. Här faktiskt. Okay. Men titta på Goodman och gänget här, det är riktigt bra. There's been an attack. A big one. I'm not sure yet if it's chemical or nuclear. But down here we're safe. I was driving north of here. You were in an accident. This saved your life, Michelle. Thank you. So much for saving my life. I guess I should go to a hospital now. You can't leave. Just det.
You can't leave. Det är inte alls någonting som har hänt där ute. Hon har inte alls varit med om någon olycka. Titta på filmen. Han bara håller henne fången. Titta på filmen så får du se. Till du vill ha en skräck till. En skräck till. Nu ska jag ju varna, för det här är obehagligt. Det kom för 6-7 år sedan kom en fransk film som heter Martyrs. En amerikansk version som inte gick upp på bio tyvärr. Bröderna Guts har gjort den här filmen. En ung kvinna i ett hus i en förort. Allting ser bra ut, men en lucka bak i källaren ner med en trappa. Ser ut som en ubåt nästan. Och där nere upptäcker hon följande saker. Varning nu. Vi tittar på Martyrs. Ja, den är nu ett kanske barn. Många, ja, det är ett barn precis va. Den här är skolningslös bra alltså, och franska originalet vill jag också rekommendera. Martyrs, mycket mycket bra. Nu har vi stryker vi tillbaka håret. Slutar det lyckligt. Slutar det lyckligt. Ja, i livet lyckligt. Ja, det skulle jag vilja okay. Påstå att det är. Nu går vi till någonting som är lika skrämmande till någonting som är lika skrämmande verkligheten. Bortom Lampedusa av Gianfranco Rossi. Dokument, han gjorde Sacrograf för några år sedan som jag hyllade här. Nu har han varit ett par år på Lampedusa. Vi följer lille Samuele som bor med sin pappa fiskaren och mormor eller farmor, och också då alltså folket som alltså räddningsfolket som kämpar då, räddningsberedskapen där liksom som är, och den bara utan att pekpinnar så visar den bara hur det ser ut i världen, och just nu i Lampedusa vi som hela världen har fokus på. Mycket mycket bra film. Vi kollar på en scen här. Это капитан Томай делает туда, он это Марс обнесал. Это капитан Томай это обнесал Марс, ну, он это тут очень мил уже. Для Ансара, но просто там мало. Для Ансара Томай, верно? Но, просто там мало. Ja, vi sitter och jämför filmer. Ja, här har vi ju då de här bilderna som är så fantastiska i köket. När de bryr sig inte om Karl. Han har liksom så här va? Mm. Och sen, samtidigt då så växlar vi över till det här med räddningsaktionerna. Det här är ju en sån där, jag brukar säga det, det är mina, klyschor alltså, men det här är en nödvändig film att se. Alltså. Mm. Det är en fantastiskt bra film. Den får fyra starka solar naturligtvis. Det är en jättebra film. Och missa viktig, inte bort. Vilken, ja, precis. Alltså, man måste ju ändå påminna sig själv. Ja, vi måste se det här. Och just på det här istället för korta reportage. Mm. En film som pågår och som liksom visar oss så här ser det ut va? I världen, och här är vad som händer i slussen så att säga till Europa så. Ah. Brett spektra idag, Ronny, från Patsy och Dina till ja, vi kan väl ta en titt på vad vi har här att erbjuda, om vi får upp den här kartan eller flaggan här. Patsy och Dina är då två solar får den för fansen. Mm. Vi har Don't Breathe som får tre. Bortom Lampedusa, höjdaren får fyra. Och så har vi också Richard Linklaters 80-talshyllning här som jag tycker är lite för grabbig. Alltså. Jag får två solar. Bra soundtrack dock. Ja. Tack för idag. Tack ska ni ha.